Solen sken ifrån en underbar himmel. De hade kommit till Smögen. Ett märkligt namn, sa kulan. Hur kan någonting heta Smögen? Undrar var det kommer ifrån? Munken stack handen i byxifickan och kliade sig bakom örat och funderade. Det är väl någon som har smögit omkring här någon gång, sa han. Det är kanske det man ska göra när man är i Smögen. Liksom smöga omkring. Vi tar han, sa kulan som var handlingens man. Han pekade på en rödhårig farbro i blå byxor. Och så smög de efter honom. Han gick först ner på bryggan. De höll lagom avstånd till honom. De kollade när han köpte glass. När han pratade med några andra gubbar. Har ni smögit på någon gång? Och känt hur spännande det är.